Innan vi börjar den här videon så vill jag bara lägga in en liten extra knuff för Elgato Keylight som nu även finns i en mindre variant, vid namn Keylight Air. Vad är då Keylight? Jo, Keylight är en magnifik streaminglampa. För er som inte orkar ha en stor fet jädra softbox sitter vi i setup så funkar Keylight väldigt bra för att de är små och kompakta och lyser så inåt Norden. De lyser så, ja, de lyser brutalt mycket. Man blir blind om man sätter på max. Keylight har även stöd att kopplas till streamdecks så har du en stream Deck så kan du sköta allting där när det kommer till ljusstyrka och Kelvin, det vill säga ja, färger som, ja, om du vill ha en varmare ljus eller kallare ljus eller ja, vad du vill ha för ljus helt enkelt. Keylight finns som sagt i två varianter, det finns Keylight och Keylight Air. Nu ska vi börja den här videon där jag, ja, ska gå igenom den här mikrofonen som jag faktiskt pratar i just nu. What? Yes, och som jag sa i det där introt så kommer vi idag gå igenom Wave One som är Elgatos nya tillskott i deras lilla serie av streamingprodukter. De har valt att skicka ut den här mikrofonen till mig och eh, jag tänker ge min åsikt. Vad tycker jag tänker om Wave One som är en del av deras nya Wave-serie som är två stycken mikrofoner vid namn Wave One och Wave Tre. Och som jag sa så är det här Wave 1 och det är den ni hör. Det är den mikrofonen som ni hör just nu. Så du kan ju redan nu kanske känna en åsikt om vad du tycker om Wave 1. Men jag tänkte att jag ska ge min åsikt. Vad tycker jag tänker? Och är det en bra mikrofon? Är den värd att köpa om inte du vill lägga ner pengar på XLR-kablar, mixerbord och kompressorer och sånt? Jag faktiskt bara vill ha en simpel plug and play mikrofon som du kopplar in i USB-uttaget och så bara good to go. Starta livestreamen. Spela in YouTube, vad du vi nu vill göra med den här mikrofonen. Jag själv känner att jag har varit förvånad. Jag har varit förvånad hur bra den här mikrofonen presterar. För jag har provat många USB-mikrofoner tidigare och i den här prisklassen 1200 spänn tror jag den skulle kosta, är den jävligt bra. <laughs> om man får svära, vilket ja, jag, jag brukar göra på min kanal. Men för 1200 spänn så är den här fan inte dålig. Varför? Jo, för det första så har den inte alls mycket popljud. Och då sitter jag med det här avståndet, vilket är avståndet man ungefär brukar säga att man ska sitta ifrån mikrofon för att den ska låta så bra som möjligt. Och jag hör inte alls mycket popljud. Det finns ett popfilter att köpa till om man nu känner att man vill sitta så här nära och prata in i mikrofonen, vilket... Det ja. finns även en shockmount att köpa till om man vill motverka vibrationer. Men nu slår jag lite i bordet här och ja, ni borde höra lite vibrationer. För det enda jag har just nu är att den står på en kartong och kommer upp lite. Får ni även med en liten fin sån här skruv. Så du kan montera upp den på ett mickstativ som det här fallet. Men jag kände att ja, det är lite för mycket jobb med att hålla och plocka ner och så. Men det följer med. Så nu, om ni vill ha den på en mic-arm så är det inte omöjligt. Det är bara att upp skiten så är det klart. Vad finns det för speciella grejer med den här mikrofonen då? Jo, för det första så har du deras mjukvara med WaveLink som funkar ungefär som en... Som ett mixerbord. Ungefär. Du kan lägga till olika enheter som högtalare, fler mikrofoner och allting sånt där. Så kan du justera ljudet och allting och sen skicka ut allting i livestreamen. Så den mjukvara som de har gjort specifikt för Wave-serien, men jag jag inte helt fel så kanske den funkar att använda även om du inte har en Wave-mikrofon, vilket är jävligt bra. Men jag tror att den är specificerad för Wave 1, och i den... Eller Wave 3 också, i Wave-serien. Och i mjukvalan så kan du även justera lite grejer för mikrofonen, vilket är gain. Och sen så finns det en low cut-filter som du kan ha. Och sen finns det även en clipguard som jag tror är typ som en limiter. Att den stryper ljudet lite så att det inte ska distas för mycket. Nu pratar jag jävligt högt här. Och jag vet inte om det dissar. Gör det inte det så är det helt jädra sjukt. För jag pratar väldigt högt även nu. Så det hörde lite ett litet chillsnack om Wave 1. Är det värt att köpa den? Har Elgato failat? Har Elgato gjort ett bra jobb? Jag tycker den är bra! Skriv din kommentar nedanför. Vad tycker du om? Way one. Jag vet inte vad det här var för video. Men det var så jävla bra. För även inte glömma att gilla, dela, prenumerera och allt sånt. Så hur ser nästa video Här på min kanal. Tack och hej! Lear på dig. Booyah! yeah!